Det är dags att hoppa tajmen om du håller dig kär. Vill du ha något gott, håll dig bara lugn. Här är ett recept som får dig vattnas i mun. Det är brunch med en och annan rätt. Se till och gör dig redo för det här ska bli hett. Både frukost och lunch, det är mat för en kung. En smaklök fröjd, ja, sjung bara sjung. När man käkar brunch så har man alltid kul. En måltid för en vän är aldrig något strul.